samband mellan antal avlidna och coronapandemin. Även om dödligheten blir lägre i landet så visar siffrorna skillnader mellan regionerna. Under förra veckan så hade 14 av landets 21 regioner en underdödlighet. Alltså färre som avled under veckan per 100 000 invånare jämfört med samma period de senaste 5 åren. Vi vet ju att vissa regioner är hårdare drabbade. Titta på Stockholm till exempel. Stämmer det säkert? Jag står det här. Jag ska ta vägen ner. Thomas Lindén, avdelningschef på Socialstyrelsen, reporter var på Sam. Mycket om jag som kan. Det blir spärrad igen annars. Den här vägen. 35 miljarder kronor i en uppgörelse med Malaysia om ersättning för den så kallade skandalen. Enligt malaysiska åklagare ska 3 Goldman Sachs-bolag ha vilselett investerare och Malaysias regering och marknadsföra obligationer för att dra in pengar till den statliga utvecklingsfonden vann MDB 2018. Mannen som är misstänkt för dubbelmordet i Linköping 2004 lider av en allvarlig psykisk störning. Gjorde han även gärningen för 16 år sedan i Rättsmedicinalverkets experter. Därmed så kan han inte dömas till fängelse. Han är misstänkt för mordet på en 8-årig pojke och en 56-årig kvinna och gripas tidigare i år bland annat efter DNA-sökning i släktforskningsregister. Vi ska berätta att Sveriges sämsta vägar finns. Nej, vad fin en blomma. Eller Ponke är så duktig. Hon går roligt. Och till simskål. Ursäkta, nu får du fan vänta.